välkommen till jullov del 2 med familjen Annorlunda. Familjen Annorlunda. Vi ska åka till skidbacken. Hela den här veckan är vi ju lediga tillsammans med barnen. Och vi maxar. Hallå. Vi ska vara i skidbacken. Nej. Det är kul. Skogen först. Ja, men gå och kissa då. Och så tar vi på oss fisen. Det är kallt idag, det är 12 minus. Och jag blir jättevarm. Ja, jag vet. Här inne blir du jättevarm. Du har så mycket kläder på dig, lager på lager. Det är för att du ska frysa i backen. Men är du redo? Nej, ja. Sen i eftermiddag ska vi åka på shoppingrunda. Vi ska ändra om lite här hemma. Så taggad. Nytt år, nya möjligheter. Hinner inte att gå 24 timmar. Sen måste vi göra sånt. Idag ska vi åka. Var kommer Lorbis? Lastbilen. Åh, vi hoppas att det är mammas takbox som kommer. Wee! Tror du det? Ja. Så nice. Det var takboxen som kom. Men vi hinner inte hålla på och installera den. Vi får göra det sen. Det här är så mycket grejer vi har när man har tre barn. Så att den här takboxen kommer lämpligt. Jag har faktiskt även beställt en till sån här overall. För att alltså, jag är så nöjd med den här overallen. Den kommer från sportshoppen. Och det var på 20% här nu under jul, eller mellan dagarna. Så beställde jag en till, en blå. Redo? Nej, jag måste... Det är våra livsport. Men nu vem det här är. Ja, det är svårt. Alltså, jag fick lov att klippa ut ett tidningsutklipp. För jag hade ingen så här passbild eller någonting. Så att man ser ganska tydligt att det är jag. På livskortet. Så. Skidbacken. Let's go. Vi har precis kommit hem och vi har bytt om lite. Vi har satt på våran nya takbox. Nu ska vi åka till IKEA och Birsta. Du förresten, ska jag ta med deras presentkort eller? Älskling? Va? Ska jag ta med deras presentkort? Va? Deras presentkort? Jag hör inte. Presentkort! Ja, det tycker jag. Grabbarna fick presentkort i julklapp. På H&M, så jag tänkte att vi ska ta med det. Se om vi hittar dem. Men vi ska åka på lite shoppingrunda. För som sagt, vi ska ändra om lite hemma. Vi behöver köpa vinterdäck till våran släpkärra. Ja, lite sånt. Lite så här eftermiddagsfix. Klockan är typ 3:30 så. Tänker att vi äter middag där nere och... Det blir mysigt. Åka på lite tur. Och har du med dig allt du behöver? Jacka? Nej, jag har ingen jacka. Nej. Ja. Det gick jättebra i backen idag. Det var superkul. Vad tycker du? Är det bråk i bilen? Bra. Vad tycker du om backsession? Backsession? Ja, idag. Gick det bra? Vadå? Hur det gick bra i backen? Det gick bra. Ja, nu ska du få se vår nya takbox. Den var jättefin. Väldigt sportigt ut. Jag har otroliga vuxenpoäng att ha takbox. Nu skriks det här inne i bilen. Hallå alla barnen. Vad händer? Bebissnuttis. Bebissnuttis pappa, bebissnuttis. Vi lovade. Jo, jag lovade bebissnuttis. Bebissnuttis, unicorn och katten ligger där inne. Det kommer Lara. Det kommer. Bebissnuttis unicorn. Ja, det kunde bli ett tredje världskrig där.
Nu har vi varit på Motornet och köpt vinterdäck till vår lilla kärna. Nu är vi på Djuroskog och ska äta middag. Och jag tänkte, ni får inte stava. Nu får du spara lite dricka. Nej, det är inte så. Det är väldigt fint här. Jag gillar den här stylen alltså. Jag gillar också stylen. Gillar du stylen? Ja. Den här ska vi ha. Vårt nya softbord. Ikeas finest. Vill du hjälpa mig bara? Här hittar vi nu på fyndhörnan. Så jag tänker att vi ska göra ett nytt sideboard. Av de här. En serie som håller på att gå ut. Vi har precis kommit hem. Alltså shit vad det snöar på vägen hem. Vi trodde verkligen att det... Det skulle vara snökaos när jag kom hit också. Men det var det inte. Jag tänkte bara visa vad jag köpte på Ikea. Alltid. De här köper vi alltid. De är så sjukt bra. Sen köpte jag lite nya målargrejer åt barnen. För de älskar att pyssla. Sen köpte massor med nytt papper. Sån här storpack papper. Sen köpte jag även en sån här rulle. Den ska man väl egentligen sätta på en sån här skrivchauffräs. Men det här tänker jag är bara bra att rulla ut på bordet också. Så får de måla. Sen köpte vi en sån här förvaringslåda som ska vara perfekt för att förvara pennor, penslar och så. Och så köpte jag till Laras rum typ så här 1, 2, 3 lådor. Och sen lite andra grejer på Ikea som vi ska ha för att som sagt fixa ordningen lite. Och det tänkte jag att vi skulle göra imorgon. Så ni får se det i ordentligt dagsljus. Det har varit en väldigt mysig kväll på Ikea och på Motornet och grejer. Så nu ska jag bara fixa ordning den här lådan. Och imorgon tänkte jag också att jag skulle rensa och fixa i deras pysselskåp. De har liksom ett pysselskåp här i vardagsrummet så de kan plocka själv. Och det behövs roddas i, vill jag lova. Så det tänkte jag också att vi skulle göra imorgon. Och vi ska försöka fixa lite pannrummet imorgon. Vi har mycket på agendan imorgon. Se om vi hinner med allt. Och vi vill åka till Skolbacken. Vi får se om vi hinner med allt. Helt enkelt. This is a good day as any. To start the rebuilding of life. The roads that lay open are many. Julen ska plockas undan. Och vi ska göra om lite. Alltså, jag är så taggad. Alltså vet du vad jag vill ha för vibe? Jag kommer att tänka på det nu. Speciellt nu när vi alltså, har så mycket snö. Och liksom vi älskar ju det här. Alltså känslan av att vi faktiskt bor i fjällen. Jag vill försöka få in lite sån. Alltså mer fjällen vibe. Förstår ni vad jag menar då? Alltså en så här murrig känsla. Typ. Jag vet inte. Så att förklara. Jag ska gå upp på vinden och hämta ner våra grankartonger. Och få upp alla julkulor och allt sånt där. Är du min bästa hjälpreda? Du klättrar där, mamma. Jag ska klättra här. Det är lite. Du får stanna här nere. Nej. Jo. To see the horizon in the far. Excuses were two for a penny. But they've all gone out the window of this car. And when I
Nej, men vi har köpt ett nytt soffbord från IKEA som jag såg som var, är otroligt fint. Holmerud heter det. Vet du vad jag sa till YouTube? Att jag vill försöka få känsla här hemma. Här i det här areat. Lite så här murrigare och typ så här lite mer så här fjällen känsla. Kolla, nu är jag helt inne på det här. Ja, jag är helt inne på det. Men nu ska vi installera det här. Kolla vad fint! Och ja, bara liksom lite mini makeover. Kul va? Ja, jättekul. Älskar dig. Puss, puss. Puss, puss. Jag ska bygga ett par. Hej Linda! Holmerud. 599. Det tycker jag ändå var väldigt överkomligt. Jättefint. Nu, vi fyndade på fyndhörnan igår. Så här gammal badrumsinredning. Som Fredrik kom på den smarta idén att vi kan göra ett signboard av. Så det ska vi bygga ihop nu och sätta ihop. Va? Kolla på oss! Sportig och fyndiga. Och FFF. Vänta, du. Va? Tror du inte att det är... Eller kan vi göra någon egen liten lösning? Innan vi börjar liksom styla upp och allting, jag ska visa det här lilla sideboardet Fredrik gjorde, så behöver vi kasta massor med skräp. Vi har samlat på oss en rejäl del här nu efter jul och nyår, så Fredrik har fixat med släpkärran, dragit fram den och ja, men bytt till vinterdäck som vi köpte igår, så vi ska rensa. För att tanken är här någon dag. Att vi ska rensa och fixa in i pannrummet också. Men jag tror inte vi kommer hinna det idag. Men vi måste i alla fall ut med allt skit. Alltså jag förstår inte mycket skräp det kan bli. Nu har vi slängt massor med skräp. Eller inte slängt, men... Vi har slängt det på släppkärran och Fredrik är och slänger det. Alltså jag har ett jättebra inredningstips. Jag köper ganska mycket kuddar och kuddfodral. Och sen så viker jag in dem, tvättar och viker in dem. Lägger dem i linneskåp. Och sen, när jag känner att jag vill ändra om lite, då tar jag fram dem. Och nu tänkte jag, eftersom jag vill ha lite så här murry country house, så tänkte jag lite mer svart. Och ja, prickigt. Jag älskar ju de här prickiga från IKEA. Men jag hade väl haft några som var typ i så här filt. Alltså tänk liksom lite så här western känsla, men vi har inga såna. Jag tänker att de här fortfarande får bo här också, eftersom det är vinter fortfarande. Så lite såna lurviga. Jag är otroligt nöjd med det här bordet och ni ska se sen hur jag stylar det här nya sideboardet som Fredrik har gjort åt mig. Det har varit lite så här om vi ska klä på oss och åka till skidbacken faktiskt. För vi behöver luft. Vi behöver komma ut lite. Här hade jag en till som var under. Men den får hoppa in här. Så vi funderar på det om vi ska göra det. Ta oss till skidbacken i sväng. Och de är öppet till 4. Klockan är typ lite över 1. Och de orkar ändå inte mer än 1,5-2 timmar. Men det är så bra nu när man har köpt årskort eller säsongskort. Då behöver man inte känna att man så här... behöver åka dit och vara där klockan 11 liksom, när de öppnar, utan då kan man faktiskt åka dit lite senare och bara köra någon timme liksom. Plus att det kan vara lite mysigt att vara där när det börjar mörkna ute. Faktiskt. Vi får se, Lara är inte på sånt jättebra, eller hon är lite såhär bråkhumör idag, men jag tror också det kan mycket vara för att jag inte varit ute någonting idag. Nu måste jag komma ut och röra på oss lite.
sen ikväll i eftermiddag, då blir det styling session här hemma. Jag älskar det här. Bara få ändra om lite och styla till lite. Tycker det är så kul. Och jag vet att ni också tycker det är kul att se på. Men den här kudden är för stor för det här kuddfodralet. Det blev en väldigt kort runda till skidbacken. Men det var mysigt och det var härligt att komma ut lite. Jag och Fredrik körde inga skidor den här gången, eller snowboard. Utan vi fokuserar bara på Lara. Och för hon envisar som att hon ska åka ensam i liften. Vilket hon klarade. Så jag stod i halva backen och Fredrik stod längst ner. Och så tog jag av henne och så fick hon åka halva backen ner till Fredrik. Det var jättekul. Nu ska vi börja piffa här. Du ska åka och handla, Fredrik. Så att han behöver bara köpa ljus för det enda jag behöver, känner jag. Det går så mycket ljus här nu när jag var ledig. Jag ska visa vår lilla sideboard som han har gjort till mig. Så här blev det. Av en gammal, eller tre styckna som vi köpte på Finnhörnan ju. Det blir ett litet sideboard så här. Thank you. Absolut att den här kan få stå här. Det kan bli väldigt fint. Okej, nu har jag hittat förrätten. För förra veckan, då så lagade jag molfrits till Fredrik. Alltså vi körde lite så här date night fast hemma. Så vi gjorde liksom god mat och gjorde lite så här burrata och tomat chaufräs på bröd till förrätt och så som sagt molfrits till varmrätt. Och ikväll ska Fredrik göra det för mig. Så vi har liksom date night hemma. Bara gör lite så här mysigt och laga god mat och när barnen går på lax. Jättetrevligt. Så Fredrik ska åka handla och fixa med det. Jag ska också gå och handla. Ja, du ska följa med och handla. Och lite så här mat till barnen och frukost och ja, ljus. Påfyllning. Ska vi se vad vi ska mer i det där lilla sideboardet. Vad gör du, pappa? Jag håller på att kolla vad jag ska. Jättenöjd. Fredrik har precis kommit hem nu från handling. Så barnen ska få äta lite pannkakor och ärtsoppa. Och Fredrik har en dundermiddag planerad till oss. Väldigt spännande ska det bli. Helt ny mat. Alltså som man inte har, vi har testat att göra hemma i alla fall. Ätit har vi gjort. Ser du? Ätit har vi gjort. Så, ja, men det känns jättebra. Det här känns jättebra med bordet och sidebordet. Alltså, jag vet inte. Det var bara en nice vibe. Fredrik har valt att vi ska äta en langos till förrätt och sötpotatissoppa med lite sting till efterrätt, nej, varmrätt med en fetaoströra. Så att nu, bara ska sätta oss och kolla på film nu, så då preppar vi. Fredrik har ganska många steg med langosstegen och allt sånt. Så jag tänker att jag frågar Fredrik om recepten så kan jag linka dem ner i beskrivningen. Så mysigt, vad gör det här liksom en vardag, fast det är nog jullov liksom, men det är festligt. Och så sätta sig ner och liksom, inga skärmar eller någonting. Så gosigt. Som sagt, det gick man ju på hela plats. Det är inte fel.
Nej. Vi har ju aldrig testat gjort langos förut, så det ska bli väldigt spännande. Så vi har kokat en potatis här nu, för man ska ha riven kokt potatis i. Har du borstat tänderna? Nej, du. Alltså, langos är verkligen någonting vi älskar, så att blir det här nice, då blir det väldigt, det blir en stående recept hos oss. Det ska stå och jäsa ett bra tag, därför peppar vi det nu. Tanken med de här date nightsen är ju att vi väljer maten. Alltså förra gången valde jag mat och nu väljer Fredrik mat, men att vi liksom ändå lagar tillsammans. Det är inte så att någon behöver sitta och titta på. Klarisk. Jag kommer länka både langosreceptet och sötpotatissoppan receptet. Det var riktigt, riktigt gott. Alltså, vi är så mätta nu. Vi sa det. Nu är det inte slut. Nu lägger vi oss i soffan. Vi har ju sagt det liksom att inga skärmar eller någonting. Vi bara sitter och pratar. Och det är skitmysigt. Jag kan tipsa er alla om att testa att göra samma. Och det, jag sa det. Det bästa med att man har tänkt mig hemma är att man kan liksom susa här. Och oluskig, varit i backen och ja, i underställ liksom. Men det har varit super, super mysigt. Kul att ni har hängt med och hoppas ni tyckte det var kul att se när vi gjorde om lite. Så ses vi igen nästa gång. Vi uppdaterar. Puss, puss, puss. Love you, puss.